Och de här 5 djuren, de blev till slut 30 djur. Det gick ganska fort, det var en tydlig uppgång. Så i mitten på 80-talet ungefär. Och då var det väldigt, väldigt populärt med myskogsturism. Det var folk som kom till fots och på skidor och skoter och allt vad det var. Och det var ju jättekul såklart, man ville titta på de här. Men myskoxen är som sagt lite lättstressad. Och en myskoxe som blir stressad, den äter inte. Så här har vi våran första grind. Och det här är bara för att folk inte ska komma in när vi inte är här. Vi går aldrig in till dem. Så skulle man råka tappa något ner i hängnet, då blir det kvar där. Så jag ska mata lite grann här så att de får en liten belöning för att de är här. Då kan man hålla ett extra öga. Den största av dem som står i mitten där, han heter Brutus. Och Brutus har varit på ganska dåligt humör. Så han försöker stångas ganska mycket. Ni ser att han står och gnussar här. Och det där är ett sätt, de har doftkörtlar under ögonen. Så där gör de när de blir arga, då står de och gnider. Hon har börjat få böjen på sina horn. Men de har fortfarande pannlubb kan man se på de här yngre. De har inte fått horn hela vägen inifrån pannan än. Vi är ju som sagt jättepetiga med. Vi försöker ha dem så vilda som det går. Så vi rör ju aldrig vid dem eller går in till dem. Eller på något vis egentligen hanterar dem förutom om de blir sjuka. Så att det är så här vi vill ha dem. De är ganska griniga mot oss. De vet att vi kommer med mat. Men de vill egentligen bara att vi ska lämna den och sticka därifrån. Och det är så de ska vara. Det är ganska... de är lite surmulna djur till naturen. Och det är ju också för att de är inte flyktdjur. Hästar till exempel, de flyr ju när det kommer en fara. Det gör ju inte myskoxar, utan de flyttar på sig om de hör något som kommer. Men kommer ett hot nära däremot, då springer de inte, utan då ställer de sig i en ring, stoppar alla kalvar och sjuka i mitten. Och sen står de där och väntar. Och sen rusar de ut en och en och tjongar på vilket hot det nu är, vare sig det är en varg eller en. Så står det lite ull på den här sidan också.